volt a első ahol jó vette. Első is volt, mint az ugroktól. Szó. Gott. Jó, majd tíjama. Viszont velkom a tíjas, mert mi az, hogy a felvonó vigyél műsekről a fiat léti szűrhelmet. Lémekék nyíkjön, hogy egy rendi munkás módú pódik, itt a diszélás, egy műsőkkel a. Szerintem itt én, utánom szerintem a vihasztásról felényezem. Nem jól csőkodok. Egy témat. Trúhét. Helyen hét. Fölöm. Így kell a semmi. Trúhét. Helyen hét. Fölöm. Így kell a semmi. De tror det är viktigt att vi är medvetna om att kärlek, det är inget som vi kan ta för självskrivet. Det kräver att man odlar det faktiskt. Jag menar, idag är det 52 år sedan jag och Birgitta förlåt. Vi var en midsommarafton den 21 1968. Men det är 21 var det och det var 1968. Det är alltså 50 år sedan. Kommer vi fram i nästa månad så har vi kanske, ja då är det 54 år sedan vi träffades. Det är inte så här att vi bestämmer oss så att vi ska älska varandra. Utan det kräver ett arbete. Det är en färskvara. Kärlek är en färskvara. Och så är det också med kärleken till Jesus. Det är också en färskvara. Och därför känner jag att jag vill tala om det här idag. Vikten att behålla glöden till Jesus. Hela tiden. Både med och motgång. Det är inte att sigla på en räkmacka på avkistan. Det finns motgång också. Men kärleken kan vara lika levande även i motgångstiderna. Och det här är viktigt att få med oss. Det finns en uppmaning som Jesus citerar i Matteus evangeliet. Det kommer från Moseböckerna egentligen. Men när vi går till 22 kapitlet i Matteus, vers 36. Så får han en fråga. Mästare, vilket är det största budet idag? Han svarade. Du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, av hela din själ, av hela ditt förstånd. Det är det största och första budet. Sedan kommer ett som liknar det. Du ska älska din nästa som dig själv. Vi är ju mitt i midsommartiden. Och jag tror faktiskt att även i midsommar det här fantastiska, jag menar, man kan ju inte ha något bättre än fira midsommar på midsommar, eller hur? Jag menar, det krångligare måste det vara på andra delen av jordkloten, på den södra delen. När snön faller och firar, nej det kan ju inte vara midsommar. Nej, det vi har verkligen haft en sommar. Men det finns en risk med midsommar. Där vi börjar hylla skapelsen istället för skaparen. Det är frestelse som vi måste vara vakna över. Att vi kan glädjas över den fantastiska naturen. Blommorna, dofterna, vattnet. Och att det faktiskt är så klart vatten så vi kan bada utan risk. Det finns länder i till och med Europa där det står skyltar vid sjöarna badförbud. Därför att industrierna har förgiftat. Det har vi inte i Sverige. Vi har inte det. Faktum är att jag tror inte så många blir magsjuka ens om du dricker vattnet direkt här nere i världen. Eller i en fjällväg. Men akta er för att hylla bara skapelsen. Det finns en skapare. Ingen skulle komma på idén att böja sig ner mot en tårta som någon har gjort som är god och säga du gjorde det allt bra och god. Ska
Skulle någon göra det så skulle vi skapa sjuk och säga att det fattar du att tårtan inte har gjort sig själv. Eller hur? Eller om det finns en vacker blombukett sitter i en vas så här, så säger vi inte till blombukett vad du gjorde är vacker. Det finns någon som har skapat den, som har satt ihop blommorna. Margariter och blåklockor och läskdragar kanske man kan. Blåklockor kan jag veta vad jag får. Vi suddar där sen. Det finns alltså någon som har komponerat den. Och det finns en Gud som har låtit det växa. Men någon sa sig det. Någon. Alltså det är viktigt att se att mitt i den här fantastiska tiden, när vi njuter verkligen, jag har hört dem som njuter av den här tiden och ser och känner dofterna i den här sommartiden, och så kommer en annan bil och åker förbi och så är det bensindofter istället. Men det är gott med det här. När vi går i en skog och får känna doften av gran, av tall, av lövträd. Känna och höra fågelsången. Men glöm inte bort att det finns en som har gjort, som har skapat så övermåttat under. Och till och med det har skapat så övermåttat under. Så missa inte mitt i midsommartiden. För det står en varning i Romarbrevets första kapitel, vers 25. Det byter ut Guds sanning mot lögn. Och dyrka då tjänare skapade istället för skaparen, han som är välsignad i evighet. Amen. Det är viktigt att vi ser det, att det finns en skapare. Vi gläds för skapelsen. Vi njuter av den. Och vi tackar Gud som har skapat den. Missa inte det midsommartid i sommartid. Missa inte det när du ser någonting skönt. Tack Gud för att du gjort det så övermåttat. Och du har bjudit oss att leva i denna skapelse. Men om vi ska ha det här kvar så får vi hela tiden påminna oss. Jag menar, mannen sa så här när kvinnan sa efter 30 års äktenskap att du säger aldrig att du älskar mig nu för tiden. Jag tror det var nog 20 år sedan du sa det sist. Då säger man och bara så patetiskt. Blir det någon ändring så säger jag till. Men det gör det inte, kärleken. Det gör det inte, kärleken. Så är det också med Gud. När sa du till honom sist att du älskar honom? Inte bara för det han har gjort för dig. Vi är väldigt egoistiska ibland. När Gud har helat mig någonstans, eller Gud har gjort någonting i mitt liv, då är vi tacksamma. Men du ska vara tacksam dig emellan också. Ibland är vi trott i. Det händer inte så mycket. Och du kan fråga, har jag gjort fel, har det hänt någonting? Ibland för Gud in oss i sådana perioder. För att vi ska se att det inte allt det han öser över oss som välsignar oss, utan att hans närvaro är vår välsignelse. Jag tror vi måste lära oss att se att Gud välsignar oss även när vi inte får allt det vi ber om. Bara detta att han är det. Vi stod i en väldigt speciell situation för rätt många år sedan. Vi hade fått vårt tredje barn. Så hade vi en pastorskollega familj som också hade fått det var andra barnet. Första barnet var det. Och det hade blivit någonting problem med det här barnet. Jag skulle inte gå in på det, men det var ett problem. Och de var alldeles nedtryckta. Vi var där och skulle hälsa på och lämna blomma. Vi kom inte in. Berit och Hans, om ni ser det här så Gud har sin det. Så bara utan jag tänkte eller planerade så kom det bara över mina läppar. Det kunde bli där. Han lever. Det här tog tag i och led. Idag har han gått högskolan i Linköping. Högskolegymnasium.
ingenjör någonstans, ledande på ett företag. Det var inte så stora problem. Men just i det ögonblicket, när det inte alla funktioner fanns där på en gång, så blev det ett bekymmer. Det kunde ha varit sämre. Han blev. Och det bar de under några år. De ringde och påminner om det här. Han blev. Första året i skolan var väldigt förenklad, men sen så blev det betydligt enklare. Och så klarade han av universitetsstudierna i Linköping med gala glans. Lyssna. När jag var nykristen, alltså jag har haft några perioder, jag har blivit frälst några gånger. Gud har jobbat med mig. Jag försökte leva kristen när jag var i tonåren. Jag anstränger mig verkligen att vara kristen. Jag ville ju vara pappas och mammas avbarn på något sätt. Jag försökte vinna deras gunst genom att jag skulle vara kristen. Jag engagerade mig i kyrkan. Jag var inte omvänd, jag var inte död, men jag engagerade mig då. Men jag hade någonting jag hade problem med. Jag hade problem med att de kristna inte hade enklare än de icke-kristna i världen. Alltså hade jag fått bestämma så hade inte solen gått upp över de onda. Och regnet hade inte kommit över de onda. Icke. Det har jag fått tolka. Och det har fått vara becksvart om jag fått bestämma. Men jag lärde mig vem Gud är. Gud är större. Och så kom jag till Matteus 5. Vi börjar vers 44. Jag säger, älskar far och be för dem. Älskar era fiender och be för dem som förföljer er. Då är ni er himmelske faders barn. För han låter sin sol gå upp över onda och goda. Och låter det regna över rättfärdiga och orättfärdiga. Det säger man inte, vem Gud är. Alltså, vi har dimensioner att få lära oss vem Gud är. Och präglas i våra liv av det. Så vi inte tänker sig att alla ofrälsta, alla orättfärdiga, de kommer att gå väldigt illa för i den här världen. Det är inte alls sant. Däremot vet vi att vi har häftighet. Det har ju vi vet. Men det är viktigt att se att Gud är så mycket större i sin kärlek. Hade det inte varit för att Gud har låtit sin sol gå upp över de onda och goda, så hade inte solen gått upp över mig under tonårstiden. Regnet hade inte fallit över mig som var orättfärdig. Och gjorde det som orättfärdigt. Gud lät det regna. Gud lät solen gå upp också över mig. Han visste, han var ute efter att vinna mitt hjärta för sig. Han var ute efter det. Och det kom en dag när jag gjorde en total omvändning i mitt liv. När jag var 18 år bestämde mig för att du ska vara nummer ett. På den vägen är det. Jag har varit ända sedan 18-årsåldern och det är några år sedan som han har fått vara nummer ett i mitt liv. Varje dag. Det var så ett alltså. Så tar en liten parates så här en midsommarsöndag. Alltså det brann så i mitt hjärta, för när jag precis hade tagit emot Jesus till frälsning så var det tid för att göra värnplikten. Jag sökte vapenfri tjänst, jag är pacifist. Du inte diskuterar det nu, men jag är av hjärtat. Jag tror aldrig Gud tillåter att människor dödar människor. Den enda som har rätten till liv och död är Gud. Inte ens en stat har rätt till död, liv eller död. Det är bara Gud som har den. Ingen människa har gjort så dumma saker så att han inte har rätt att leva. För då har han aldrig någon chans att ändra sig eller ångra sig. Det är viktigt att ihåg. Det är bara Gud som har den. Så när jag har tagit emot Jesus så Gud ordnade väldigt bra. Jag fick kompisar och vi fick en egen lucka. Vi var fyra stycken hängivet frälsta människor ifrån olika delar av landet. Så vi hade på vår lucka, vi hade bön varje morgon och varje kväll tillsammans. Innan vi hade uppställning så hade vi bön. Och sen hade vi bestämt oss för att det fanns ett matsal
på stället där vi var. Vi bestämde oss för att vi ska sjunga och vittna. Det gjorde vi några gånger sen efter vi hade gift oss och spelade gitarr. Men det var mer än få gånger jag spelade gitarr och vi sjöng tillsammans. Nej, jag var inte den som höll i trådarna för det. Jag hade inte sett vad duktig vi var. Men vi var med och vi sjöng och spelade för våra ofrälsta kompisar som bodde i de andra delarna av förlängningen. Och vi var ute och vittnade och sjöng. Så vi var till och med på, i pingkyrkan i Södertälje och sjöng och vittnade om Jesus. Det brann inom mig att få berätta vad Gud har gjort i mitt liv. Att han älskar både onda och goda. Han älskar både rättfärdiga och orättfärdiga. Gud låter sin sol gå upp över alla. 3 år efter att jag hade tagit emot Jesus för frälsning så har jag brutit med min arbetsplats som jag hade kontakt med. Och jag var ute i heltidstjänst för Jesus. 1967, fars dag i november då, 1967, stod jag och predikade för första gången i mitt liv. Det brann i mig. Okunnig. Omogen. Och lite naiv. Jag vill inte säga väldigt mycket naiv. Så brann det inom mig att få berätta om Jesus. Men hade jag inte fortsatt att odla min relation med Jesus så hade jag inte varit där idag. Jag möter syskon som jag hade andlig gemenskap med i tonåren och upp i en tidig tid som idag ute och känner inte Jesus. Vad hände? Ja, det är inga stora synd. Det kanske är, men det är inte det för skälet. Skälet är helt enkelt. Man har inte fortsatt att odla sin kärlek till Jesus. Det handlar om hängivenhet. Det handlar om fascination. Och det handlar om att leva i förundran över Jesus. Denna där. Och det behöver vi. Vi behöver komma in i detta. Vi förundras över honom. Att vi börjar tänka på vad han verkligen gjort för oss. Och vad han vill göra för oss. Även om vi ibland får göra lite omvägar och gå andra vägar än vad vi har tänkt oss. Så har Gud inte tappat bort oss. Paulus skriver i församlingen i det 5:e kapitlet. Men Gud bevisar sin kärlek till oss genom att Kristus dog för oss medan vi ännu var syndare. Kristus dog för oss innan han visste att det skulle, du skulle acceptera hans frälsningsinbjudan. Inte en enda människa hade en garanti för att de skulle acceptera. För allt är ju frivilligt. Ingen är tvångsfrälst. Jag hoppas inte du känner dig tvångsfrälst. Utan helt enkelt därför att du älskar Jesus och vill gå med honom. I 1 Johannes 3:16. Johannes 3:16 är känd, men även 1 Johannes 3:16. Genom att han gav sitt liv för oss har vi lärt känna kärleken. Så är också vi skyldiga att ge våra liv för våra bröder. Men vi är skyldiga att ge våra liv för våra bröder. Han har visat att han älskar oss. Ja, men det är inte lätt att säga att man älskar. Det är inte fel, det ska man göra också. Jag ska tala om jag älskar dig idag också. Men våra liv måste också präglas av att älska. Våra liv måste visa på detta att vi älskar honom. Och när den kärleken har slagit in i våra hjärtan, ja, då blir vi lite mer Jesus lika. Jag tänkte att jag skulle ta upp det, men om du går med mig till Lukas evangeliet 24:e kapitel så går vi till vers 34. Alltså där är Jesus i den situationen, han är vid korset. De håller på att driva in spikar i hans händer. Och så ber han en bön. Far, förlåt dem. För de vet inte vad de gör. Far, förlåt dem. Då tänker jag, men det var Jesus. Ja, det är sant, det var Jesus. Men går vi med mig till Apostlagärningarnas 7:e kapitel.
Så möter vi den vi kallar för den första martyren, Stefanus. En av dem som blev utvald i 6:e kapitlet att vara med och tjäna i församlingen. Praktiskt. Han skulle uppfylla den heliga ande för att vara med och tjäna. Men i 7:e kapitlet så har man blivit så irriterad på honom så man är beredd att stena honom utav. Därför han älskar Jesus, han talar om Jesus, han lever för Jesus hela livet. Han var förälskad verkligen i honom som har gett sitt liv för honom. Och de stenar då. Och han ber i den 60:e versen. Sedan föll han på knä och ropade med högre. Herre, ställ dem inte till svar för denna synd. Men i orden somnade han in. Och sa att det samtidigt till att han död. Fader, ställ dem inte till svar för denna synd. Alltså, hur lätt har vi inte för att bli vilken hjälp? Om någon trampar mig på höger tå så ska jag trampa på hela foten. Om någon säger något ofördelaktigt då ska jag säga mycket ord ofördelaktigt. Det är inte Jesu väg. Det är inte Jesu väg. Det är inte Jesu tanke. Utan Jesu tanke är att vi ska ge tillbaka genom att vända andra kinder. Och vi ska visa omsorg och kärlek. Men Jesus är större än allt elände vi kan möta i den här världen. Jag har prövat det. Jag vet. Men jag tar det aldrig i egna händer. Ibland kan man känna att man ska börja knyta en även. Nej, nu är det inte. Det är bara slitet på det. Så kommer vi ihåg det. Han har älskat dig för. Alla älskar dig först. Första Johannes brevet, 4:e kapitlet, vers 19. Vi älskar därför att han först har älskat oss. Alltså, om vi älskar Jesus så gör vi det faktiskt inte av egen kraft. Det är bara de som har mött hans kärlek som kan älska honom. Så om du inte älskar Jesus kanske det beror på att du inte har mött hans kärlek här. Du kanske inte fått upp dina ögon, dina upplevelser, din känsla för att han har faktiskt gjort så mycket mer för dig. Eller? Jesus var full av kärlek. Han har inte gjort något synd. Stefanus var uppfylld av den heliga ande. Han var Jesu lärjunge, han var Jesu representant. Han kunde ta ställd och mitt till svars. Förlåt. Det är viktigt att komma ihåg, och det här tror jag vi måste också berätta för människor som precis är nya i tron. Det kommer att bli motvind ibland. Vi seglar inte bara medvind. Vi har ett samtal exempel i Bibeln där vi ser att människor präglas av detta. Och då kommer en fråga till mig. Varför följer jag det? Så jag skulle vilja att varje kristen som nu ser det här eller är här i gudstjänst ställer frågan, varför är jag en kristen? Varför är jag en kristen? Om jag säger så här, jag försökte ju leva som kristen när jag var i tonåren. Men jag hade fel drivkraft. Jag hade fruktansvärt drivkraft. Jag uppvuxen en tid det var mycket tal om himmel och helvete. Det är inte så att helvetet har blivit mycket mer rumsrent idag än vad det var då. Det är lika hemskt. Och så var förkunnelsen, Jesus kommer snart, är du redo? Och då var det ju inte på grund av Jesus man omvände sig, utan på grund av att man inte handlade helvetet. Det var fruktansvärt. Eller var ska du tillbringa evigheten, himmel eller helveten? Och så kryddade man med härliga väckelsesånger där man ska vara innanför eller utanför. Var ska du vara i gång? Ja, men det är inget fel på sångerna. Men jag älskar mera sångerna som säger, jag älskar Jesus. Jag älskar Jesus.
Det är honom jag vill följa. Inte på grund av att det är så hemskt i helvetet, utan på grund av att Jesus är så underbar. Så det är viktigt att vi har rätt fokus för vår tro. Att vi har rätt fokus för vårt liv. Att vi lär känna honom. Ska jag berätta en sån där välförborgad hemlighet? När jag träffade Birgitta så fanns det tre stycken jag kunde välja på. Och tre kompisar. Och nu ska jag berätta hemligheten. Jag vet inte om jag har sagt det fyra gånger. Nu ska jag gå och reka. Jag valde inte Birgitta av de här tre. För att de andra var så fruktansvärda. Utan jag valde henne. Därför att Gud hade förutsatt henne. Och hon var nummer ett. Alltså de andra fanns inte i min värld. Efteråt har vi samtalat om det. Det fanns ju Gunn och Siv också. Ja, visst. Grannar till Birgitta. De var tvillingar. Ja. Grannar till Birgittas föräldrar. Det var inte så att jag valde bort dem. Utan jag valde Birgitta. Så är det. Jag valde inte bort världen. Jag valde Jesus. Därför han är bäst. Och han håller i evigheternas evigheter. Alltså, det är viktigt att se det här. Om du ska bli bevarad i din tro, så måste det vara att du har valt honom, inte för att du har valt bort. Den ska du välja bort, men det är följden av att du har valt honom. Att du älskar honom av hela mitt hjärta. Visst, Jesus ber ju sin översteprästliga förbön, Johannes 17. Jag vill att det jag är ska också det som du har gett mig vara med mig. Låt den få se min härlighet som du har gett mig innan världen var till. Världen var skapad. Det var 24 verser. Jag har 17 verser. Alltså, Jesus får ett bönesvar när du väljer honom. Kan du tänka, redan den dag du föddes, du kom ut i den här världen. Ja, till och med när du blev till. När du blev till. Så hade Gud och han såg en läkta att du skulle få. Smaka på det. Innan du hade reflekterat att kyrkan fanns, att du hade reflekterat över att det fanns härliga kristna människor att umgås med. Så de har inte kunnat se mellan fingrarna här och så, utan man älskar verkligen hela sitt hjärta, va? Innan du hade uttalat dig riktigt, så hade han tänkt på dig. Alltså, jag blev frälst några månader innan jag fyllde 18 år. 1964. Tog jag mot Jesus i frälsning. Det tänkte jag inte då, men efter det, alltså, jag tycker jag blev frälst tidigt. Jesus har väntat på mig ända från där jag var barn. Ja, jag levde i ett kristet hem. Jag gick på kyrkan. Jag var på gudstjänst. Jag har hört fler predikningar än de flesta av oss. Här har gjort genom åren. Och haft väldigt underbart. Men ända från den dagen jag kom till världen, så fanns jag på Guds agenda. Smaka på det. Du som var lite mer uppe i åren när du tog emot Jesus, du fanns på Guds agenda långt tidigare. Det var ingenting du kom på. Han har längtat efter dig. Därför har jag fått be med människor till frälsning och gång på gång hör jag det här vittnesbörd. Det var som att komma hem. Det var ju som att komma hem. Ja, men det var ju inte så underligt. Platsen var ju förberedd för dig. Han hade dukat bordet för dig. Klädnaden var framtagen, frampackad för att du skulle iklä dig rättfärdighetsklädnad. Att du skulle få ringen, alltså signetringen, tillgången till alla bönesvaret. Du skulle få sandalerna. De var framme. Som betyder att du hade äganderätt till Guds rike.
Ingen bror, ingen syster, ingen har större rätt i det här än vad du har. Det var förberett ända från skapelsens morgon. För dig. Jag är inte säker på att det stod precis några sandaler och hängde en dräkt där och låg en link här som det stod på en skylt, Said för. Jag är inte säker på att det stod det, men det var för Said. Eller hur? Det var för Kristian. Det hängde där. En dag fick han ikväl sig. Ta fram den yttersta kärnan. Driven av förundring. Låt mig få påminna sig. Jag hoppas du inte är skrämt i Jesus. Det har funnits skrämselpropaganda. Ja, jag vet. Det har funnits som förkunnelse. Men det är inte därför, utan det är kärlek. Det var ingen som skrämde mig att ta Birgitta. De hade också fruktansvärda så att jag var tvungen att ta henne. Absolut inte. Säkert härliga tjejer också, kvinnor jag. Men det var Birgitta som var vit för mig. Hoppas du inte är skrämd, Jesus. För allt annat är så mycket värre. Jo, men det är jättemycket värre. Men fascinationen är Jesus. Det är det som driver kärleken. Det är det som gör att kärleken till Jesus får växa. Och den tar aldrig slut. Jag har gått med honom i 55 år. Vad blir det nu? 56 år. Och jag... Så jag kan inte påstå att det någon gång har varit lågan har varit nedvriden. Icke. Jag bara blir mer och mer uppvriden istället. Jag är mer och mer fascinerad att få vara med Jesus. Jag älskar att få vara med Jesus. Därför jag är förälskad i honom. Och när vi lovsjunger Gud. Så finns det några lov som jag ska mena. Den här att sjunga ut av hela mitt hjärta. Jag älskar dig Jesus. Jag älskar dig Jesus. Då kommer det verkligen det rätta sinnet i mitt hjärta fram. Jag älskar honom. Jag valde Jesus för kärlekens skull. Jag valde Jesus för kärlekens skull. I Bibeln finner jag ingen lära om varken i Nya eller Gamla testamentet att man ska välja Jesus för allt annat är så hemskt. Det är hemskt, ja. Men jag väljer Jesus för att han är så underbar. Och det här är ju på det jag läste förut i 1 Johannes 4:19. Vi älskar därför att han först har älskat. Den dagen jag fick möta hans kärlek, då brast allt in. Då brast allt. Från den dagen kan jag hela mitt hjärta säga, jag älskar dig Jesus av hela mitt hjärta. Jag vill ge all min tid för dig. Jag vill ge allt det jag förstår till dig Jesus. Alltså det är inte så att jag bara räknar att jag men jag vet ju att jag kanske inte är den bästa på alla arbetstider och så här, det är inte min grej. Men en del saker jag älskar Jesus. Jag älskar hans församling. Jag vill finnas i hans församling. Därför Gud har gett mig så en enorm kärlek till församlingen. Därför det är hans kropp. Vi är ofullkomliga, vi är bristfälliga, vi är svaga, men vi är hans kropp. Och vi får vara med. Det är bara att konstatera, men om allt vore fullkomligt så kom du och jag in. Det vore ju inte så fullkomligt längre då. Men vi får vara med. Därför hans kärlek är så enormt stor mot oss. Så vi får leva med honom. Vi valde Jesus för kärlekens skull, eller hur?
Alltså när jag läser Bibeln och vi kommer till Matteus 4 bland annat. Vi ska kunna läsa det också i Lukas evangeliet, eller i Markus evangeliet. Men vi kan ta Matteus 4. Jesus kommer och så kallar han lärjung. Vers 19 bra. Han sa till den, kom och följ mig så ska jag göra till människofiskare. Genast lämnade nätet och följde honom. Det var inte så att Jesus höll en förkunnelse för Petrus och Andreas och de här som faller i båtarna och sa att allt annat är så fruktansvärt. Så vill du få lite frid så ska du följa mig. Nej. Kom och följ mig. Då ska jag göra er till människofiskare. Det ska hända någonting i era liv. Ni ska präglas av honom så påtagligt. Jag har förstått under min resa att det första Gud gjorde för mig, det var att han gav mig en enorm kärlek till hans ord. Jag älskar Gud. Det var bara så här, ni vet, vi grabbar upp lite förhållsfullt nu då. Förlåt. Det är inte alltid vi har varit så rätt görbra på att läsa tidningar och böcker utan bilder i. Det har varit lättare med serietidningar och det finns en seriebibel, men kanske kan skapa lite fel bilder ibland. Men det är ju det Guds ord i alla fall. Så även om jag inte var någon bokman, så det första jag gjorde så bestämde jag mig hur jag ska köpa en stor bibel. Ingen liten sån där fick-smyk-testamente. Jag skulle ha en rejäl bibel. Så ska jag stå mitt namn på också. Och så har jag lärt mig att skulle man sätta namnet på den här skinnpärmen längst fram, så satt man inte där nere, utan om vi sätter det här i Bibeln, så på många sätt är ju namnet där nere. Jag satte det här uppe. Jag hade en tanke där. Här nere tummar man ju då. Då sitter det ut. Så till småning kan man knappt läsa vad det står där. Här är det kvar. Sen, nu kan jag inte visa det med den här paddan här. Sen var jag ju väldigt dålig, så jag satt på bibelstudier och så hade man bibelstudier under helig ande till exempel. Och då strök jag ju under naturligtvis med rött den helig ande, blått med dopet och frälsningen var grönt. Sen gjorde jag markering ute i på kanten på bibeln. Så när jag stängde igen och så gjorde jag en liten prick där. Så kunde jag sätta tummen där så kunde jag öppna och kunna läsa om den heliga ande. Det är alltså vittna för kompisar. Ja. Men jag älskar den här bibeln, så när vi kompisgänget var ute och fickade på Olssons Café, när han tänkte vad det sa. Då hade vi varit ute och bil och så skulle vi ha dem fickade på pizzerier. Sånt fanns ju inte ändå. Det har inte liksom uppfunnit i Sverige ändå. Inga kinamat eller sånt. Utan det var caféer man gick. Då hade jag alltid min bibel med mig. Och så la jag den på bordet. Och mina kompisar sa, men så kristna brukar det inte vara det. De skämdes för bibeln. Alltså de också gick i kyrkan. Kan ni tänka det? Jag skämdes inte för bibeln. Där ska jag. Gick med den under armen och så här. Så folk skulle se att jag hade en bibel. Då bibeln och stora bokstäver där. Ja. Jag älskar det. Och jag har förstått något. Om du går med mig till Romarbrevet 10 kapitel vers 17. Det här förstod jag inte då. Men jag har förstått efteråt. Någonting hände i mig. Så, alltså kommer tron av predikan. Och predikan genom Kristi. Och ska vi läsa något som det står i grundtexten. Så där, tron kommer av hörandet som jag gör. Hörandet av Kristi ord. Tron kommer av hörandet som jag gör. Alltså mina öron, jag kanske alltid var stora, jag vet inte. Men som nyfödd var de björnstora. Jag gick på alla bibelstudier som fanns. Jag gick på varje gudstjänst. Jag ville lära mig, eftersom jag var dålig på att läsa själv så var det väldigt bra på det andra läste. Gå in det.
Höra har jag varit bra på. Läsa har jag inte varit någon jättekille på. Men att höra Gud så ska in. Det ska hända något in i din. Och så håll kärleken till Jesus levande i mitt inre. Så även om jag kom ut på fältet, som man sa, var evangelist uppe i Dalarna 1967, en omogen och okunnig människa. Jag visste knappt vad bibelböckerna hette. Jag hade bara varit där i 3 år. Och bara under de här åren har jag öppnat bibeln. Jag har liksom inte pluggat in vad bibeln. Men jag började predika Guds ord. Jag älskar att predika Guds ord. Alltså, jag är väldigt glad att vi inte hade möjlighet att spela in det på den tiden. Jag skulle skämmas ögonen på mig om jag skulle höra det idag. Men jag älskar att prata om Jesus. Jag älskar. Jag älskar om att inte berätta om mitt liv, utan berätta om vad Jesus har gjort. I psalm 45, vers 2 finns ett bibelord som jag ofta återkommer till. Och så på något sätt säger någonting om vad som har hänt på insidan i mitt liv. Mitt hjärta flödar över av sköna ord. Jag säger, min sång gäller en kung. Min tunga är en snabb skrivares penna. Mitt hjärta flödar över av sköna ord. Jag säger, min sång gäller en kung. Vilket betyder att när vi sjunger jag älskar dig Jesus, då plötsligt exploderar det i mitt liv. Jag menar, jag kan ha vaknat med huvudvärk och illamående och haft feber. Men kommer jag till gudstjänst och sjunger jag älskar dig Jesus, då drar det igång inuti mig. Även om kroppen inte är på topp, så inuti mig så börjar jag pulsera så små. Nu kommer kroppen med också. Det är bra att få starta inifrån detta. Det är jätteviktigt. Det är viktigt att vi inser att även i motvinden finns Gud med. Även när jag inte får allt det jag ber om, så är han där. Det här är viktigt att vi upptäcker. Gud har inte tappat bort dig. Skulle jag be om handuppräckning och du som finns vid skärmen och du skulle notera i kommentarsfältet, så är jag säker på att många, många av oss, kanske hälften, kanske fler, har upplevt att det har varit torra tider i tron. Varit mörker, varit tyst. Det händer ingenting, det. Eller jag är ensam och upplevt det. Men en sak jag har lärt mig. Han är där ändå. Han är där ändå. Långt mycket närmare än till och med den din som är i den där du andas in, den luft du andas in, han finns där. Så vill du behålla din kärlek till Jesus levande? Jesus gör en markering i Johannes 17, vers 16. Det tillhör inte världen, liksom inte heller jag tillhör världen. Så att ibland kan vi komma i liksom så här konflikter. Och på arbetsplatser, i skolan, ibland kan det kännas, och andra tycker om oss också, att det kommer från en annan planet. Där andra har sina tester, och man har personaltester, och man har personalutveckling och så vidare. Och så har man tänkt att man yoga är väldigt bra. Och så känner man, nej, man kan inte jobba med det. Jag kan ju inte hålla på att tillbe andra gudar. Vi ska ju be andra gudar ha efter oss. Yoga är inget annat än tillbedjan av en hinduistisk gud. Då får de säga precis vad de vill. Sätta sig med kristet för yoga. Det är fortfarande tillbedjan till en gud ifrån Indien. Man får ord, man ska säga mantran. Som talar faktiskt om att den guden är viktigare
en alla andra gudar. Det är på sanskrit eller någonting som vi inte ska förstå vad det är. Och det är klart, då blir vi lite udda ibland, va? Eller, ja, det finns många saker man ska göra. Men vi hör till ett annat rike. Vi hör dit. Och han har lovat att ta hand om oss. Det blir konfliktpunkter. Ja, det blir det. Men kom ihåg, älska dem ändå. Älska dem ändå. Ge inte tillbaka. Till sist. Du måste odla din fascination av Jesus. Alltså, är det bara en inbildad bild av Jesus du har? Har du inte mött honom personligen? Ja, då är det egentligen att du ska hålla på och jaga upp det här igen. Utan jag vill inbjuda dig att ta emot Jesus Kristus personligen i ditt liv. Och få se hur fantastisk han är. Hur enormt stor han är. Och vilken omsorg han har om dig. Efter det mötet kommer du aldrig vilja släppa honom. Jag vet om någon som vittnade när jag var ung på något möte. Han sa det. Du, sa han, du som inte är frälst. Du vet om du finge låna min Jesus i 5 minuter. Var han tyst. Nej, det får du inte, sa han. För jag får aldrig tillbaka det igen. Så kom pannan och sa. Men du kan få en egen upplevelse av Jesus. Och det är precis vad du kan få. Du kan få en egen upplevelse av Jesus. Han är fantastisk. Vi älskar honom. Och det är bibelstudiet. Att studera Bibeln. Du vet att om du vill lära känna Gud så gör du inte det på en kafferassa. Nej. Alltså då vore ju inte mycket till Gud, eller? Om jag liksom efter första ögonblicket jag har tagit emot Jesus till frälsning vet allt om honom och är liksom fascist. Det är lika dumt att säga det som att säga att jag faktiskt varit i USA. Jag kan allt om USA. Jag har varit 2 timmar i Anchorage flygplats i Alaska. Då skulle jag kunna åka runt och säga, jag kan allt om USA. Det förstår jag att det vet jag ingenting om. Eller stå på Sandöbron och säga nej. Bron till Norge. Sinnesundsbron, ja. Sinnesundsbron. Att stå där och säga, jag kan allt om Norge. Underbart länge. Jag menar. Ge Gud lite större chans. Ta tid med honom. Du kommer att bli fascinerad. Och nu är det för oss då som inte är så hajar på det här med att läsa och så här. Så det är väldigt bra. Man kan faktiskt lyssna på det. Lyssna på det och ha lite ordning på det. Om du nu börjar i Judas brev till exempel. Läs igenom det. Hela. Lyssna igen. Jag säger inte att du ska börja lyssna på allt. Men börja inte en dag utan Guds ord. Han är där. Och du växer. Det händer saker i dig. Du kan ha en liten bild som jag har berättat ett antal gånger. Du behöver inte läsa på det. Men jag menar, nu kan det finnas någon av er som är väldigt bra på det här med matsbjärkning och den här bitarna. Och vet precis så här innehåller det så mycket kolhydrater och det är snabba och det är långsamma kolhydrater och kanske kan det där, men för oss andra som inte kan det så är det märkligt, trots att jag inte kan det så äter jag en matbit så vet min kropp hur den ska ta hand om det. Jag behöver inte göra en instruktionsbok till min kropp och säga, nu ska du spjälka upp det så här. Det fixar den själv. Så är det även när du läser Guds ord. Ibland kan vi tro att vi måste vara professorer i teologi och Nya testamentets exegetik. Det är fina ord, va? Du behöver inte det. Det räcker att du är bibelläsare. Det händer någonting i dig. Låt det hända. Det kommer en dag, alltså du har läst någonting för 3 veckor sedan, så hoppar du upp. Någon det här. En ny sida av Jesus, av Guds bilden, kommer att präglas. En ny bild av Guds bilden. Alltså jag har ju läst Bibeln ett antal år, som ni förstår. Från början då det mest kaféborna vi har på bror som ska det. Och på mitt nattbordsbord. Jag ser när jag läser det. Och det händer.
du bearbetar med sitt liv. Predika hörandet av Guds ord. Hörandet av Guds ord. Hörandet som jag kan göra. Det gör någonting för mig. Så låt det utsättas där. Våga det. Sen kommer bönestumpen. Det skulle vi börja ta en extra gång om. Alltså jag tror att det finns en stor missförståelse när det gäller bön. Bön är inte bara att tala om till Gud allt jag vill ha från honom. Du vet, om du har en nära kompis, en nära vän. Om du bara hör av dig till den vännen när du behöver någonting. Du behöver låna verktyg eller pengar eller du behöver få hjälp med barnvakt eller vad det nu kan vara, va? Och det är enda gången du hör av dig, då är det mycket din kompis, eller hur? Det kan ju hända att den också vill uppmärksamma dig på någonting. Kanske han vill någonting, hon vill någonting, att du ska spendera tid tillsammans med honom eller. Du, vår Gud i himlen. Lyssna, han vill spendera tid med dig. Han vill spendera tid med dig. Jag har bara lärt mig en sak. Alltså, jag trodde att så, ju mer ord jag staplat i mina böner, ju bättre blev det. Det är inte sant. Men däremot när jag signalerar Gud, då vill jag vara med dig. De här 5 minuterna, de här 10 minuterna, vad avsätter jag för dig? Nu är jag där. Jag har inte så mycket att be om, men jag är hos dig. Det är bönen. Sen kan det växa fram att du har saker du behöver hjälp. Så du bara vet att Gud kan hjälpa dig med. Du vill att Gud ska öppna ditt sinne så att du förstår vad Gud vill i ditt liv. Vilken väg du ska ta, vad du ska göra. Ge Gud den chansen. Gud vill avsätta tid tillsammans med dig. Här har vi en läxa att lära. Vi har en sak att gå igenom. Att få upptäcka Gud. Hjälp mig att kunna få den ro. Vi ska vara så effektiva. Jag vet bara, jag talar till mig själv nu. Vi ska vara så effektiva. Kanske det effektivaste du kan göra är att avsätta tid med Gud. Läsa Guds ord. Umgås med honom. Men också umgås i bönen. Säg Gud, nu är jag här. Nu är jag här. Och så är du kvar det. Kommer du upptäcka att Gud börjar tala till dig. Gud börjar tala till dig. Allt folk sa, halleluja, amen. Gud börjar tala. Vi saknar mycket den profetiska dimensionen i mycket av våra gudstjänster idag. Vet du vad? Vi har sett det i men Gud har inte stängt av. Gud har inte slutat prata. Icke. Ja, vi är lika naiva, vet du, som när jag var barn så fick vi in en radioapparat i våra hem. Alltså nu beskriver jag hur gammal jag är, va? Vi fick in vår första radioapparat i mitt hem när jag var i, kan det vara 5-årsåldern eller någonting. Alltså jag trodde ju att när man stängde av den, det var en knapp man vred på sig. Pixar och så. Så var jag volym. Och så började jag tala. Då tänkte jag så här, när man... Jag var fungerande på toaletten. Och den var utomhus. Så att... Nu vill jag ju höra det barnprogrammet. Så jag tänkte, jag stänger av. Och så springer jag på toaletten. Och så är det där igen när jag blir på. Men det var det ju inte. Nej. Nu avslöjar jag ju enormt gammal. Jag uppvuxen faktiskt så från början, de första åren. Med kakelugnar och järnspis i köket och öppen spis i stora rummet. Det var vi aldrig för vi hade inte råd att hålla det varmt.
Jag hade ett sovrum och ett kök som vi visade sig på första åren, första framgångarna. Sen fick vi lite modernare inomhustoa. Men alltså, ibland är det så här, vi tror att Gud har slutat. Gud talar just nu. Och du bara finns här, Gud, jag är här. Prata med mig nu. Kommer du gå härifrån med någonting i ditt hjärta? Jag stänker utkast här. Jag vill inte säga annat. Men det är riktigt. Jag vill bara, du som är där i skärmen. Du som är här i kyrkan. Jag vill bara att du tar ett par ögonblick nu innan vi ber tillsammans. Jag skulle bara vilja ställa frågan. Vill du bli förälskad i Jesus på nytt? Vill du bli gripen av en förundran och fascination av Jesus? Där det kan vara så att Gud uppenbara saker för dig som du inte har en aning om, fast du har gått med Gud ett antal år. Men Gud är så mycket större än vad vi kan ta in i vårt tänkande. Gud är så mycket större. Och Gud har, även om det har gått nu som jag är 55 år med Jesus, 36 år sedan med Jesus, så vet jag att Gud har nya saker för mig. Han har inte tömt sitt förråd för mig. Och jag är oerhört nyfiken på vad Gud har i nästa steg för mig. Jag tror inte jag har fått uppleva allt och se allt vad Gud har och hans storhet och hans enorma värmekänning. Jag vet vad Gud gjorde med mig när jag blev uppfylld av en helig ande. Jag vet när Gud öppnade helt nya dimensioner i mitt liv. Min kärlek mångdubblades, det var någon. Till och med de där gångerna när det var väldigt tomt och smört och svårt, så fanns hans kärlek där. Och jag vill bara säga frågan, vill du att Gud ska få föra dig ytterligare steg? Öppna ännu nya områden för dig. Och vi som sitter här i kyrkan, jag skulle vilja be att alla sluter sina ögon. Alla böjer, ligger ner sitt huvud. I respekt för varandra, inte för Gud, utan i respekt för varandra nu. Och så vill jag bara att om du känner, jag vill veta mer, jag vill lära mig mer om Gud. Lägg din hand på ditt hjärta, så ber vi tillsammans. Jag säger också till dig som är med oss i hjärtat. Du som sitter i ditt hem, eller i bilen, eller var du är med nu. Så vill jag bara att du gör likadant. Kör du bil så ska du inte sluta ögonen naturligtvis. Kör till närmaste parkeringslucka. Ställ bilen där. För Gud kommer göra saker i ditt liv just nu. Jag är helt övertygad. Hela den här natten har Gud bara talat till mig om att han vill göra någonting nytt i våra liv. Och då lyfter jag mig till dig som finns där vid skärmen också. Lägg din hand på ditt hjärta. Och låt Gud bara få göra det han vill. Och jag skulle vilja att du stannar bilen. Om du har möjlighet, stanna bilen. När Gud börjar göra saker så kan det vara så att du till och med kan tappa kontrollen över bilen. Och det vill jag inte. Och jag bara ber, kom med din hand. Bara berör varenda en av oss som sitter här i kyrkan. Du vet, vi som har sagt till dig, vi vill gå vidare. Vi vill ha mer av dig, Jesus. Vill vi förstå mer av din storhet och din kärlek? Jag ber för dem som finns med oss via livesändningen. Jag ber bara att du ska välsigna dem, Fader. Du ska röra vid dem. Och jag tackar dig, Herre, för att många ska bli berörda och få ett nytt syn på dig. Vi är ännu mer fascinerade av dig, Jesus. Ännu mer förälskade i dig, Jesus. Och Herre, låt oss aldrig sluta tala om att vi älskar dig, Jesus. För du har inte slutat att älska oss. Prisat vår liv. Om helig ande. Besegra det med ditt heliga. Din ande just nu, Fader. Låt oss få känna, Herre, att det här inte bara är en tillfällig kick. Utan, Herre, det här är en ny start. Herre, vill vi bryta igenom något. Vill vi komma vidare i våra liv. Jag ber. Så kommer du med den heliga ande. Dina gåvor i ut. Jag ber om profetians gåvor. Jag ber om det. Jesu namn.
sund profetisk ande. Amen. Säger till er som är med oss via skärmen. Hör gärna av. Vi vill gärna hjälpa dig. Jag har en ganska bred kontakt över vårt land. Även en del av våra grannländer här. För övrigt får jag hjälp, ta hjälp och söka. Men behöver du kontakt med levande kristna, så hör av dig. Du kan skriva i meddelandefältet. När vi går ur sändningen nu, så finns det en blå knapp som kommer fram. Tryck på den. Då kan du skriva ett mejl till min pappa som jag har här. Jag lägger inte ut det på skärmen. Vill du att vi ska be för dig i eftermiddag, så gör vi gärna det. Vill du att vi ska lotsa dig till någon församling i närhet, så gör vi gärna det. Gud välsigne dig. Thank you.